Game Gamer. För att bli riddare på riddartiden skulle man vara både stark och duktig på att slåss. Men eftersom riddarna var kungens närmaste män så räckte det inte med det. Nej då, man behövde vara bra på en massa andra saker också. Som att läsa och skriva och räkna och klippa rosenbuskar. Allt för att bli en riktig riddare. Här ska du fånga matematiska uttryck som kommer nedtrillande. Fångar du rätt så får du poäng. Fångar du fel blir det minuspoäng. De poäng du får ihop läggs till de poäng du har fått tidigare. Fågelrock, eller rättare sagt nykläckta fågelrockungar. Äggen läggs i skydd av kaktusar eller rosenbuskar och när de kläcks får ungarna klara sig själva. Ohyfsade fågelungar som hellre äter upp en arm än sitter på fingret. Diamanter och andra ädla stenar är som ni kanske känner till hårdare än plåtrustningar. Därför så fyller de glupska fågelungarna sina krävor med skatter. Det är för att bättre kunna smälta riddarna de sväljer. Träffas de av ett stenklot så blir det bara skatterna kvar.
Fåglarna, ja, de struntar i korsningar och går bara rakt fram tills det sa stopp. Därefter så prövar de vägarna med sols. Nu gäller det att fånga ord. Undvik de som är felstavade, men fånga de som är stavade rätt. Vikingar. De här hemska nordborna, de har farit österut för att ha värvning som legoknäktare i Österlandet. De är lika otrevliga som illaluktande. När en viking kommer fram till en korsning bland rosenbuskarna så väljer han väg mot sols. Med andra ord, först prövar han åt höger, sen rakt fram och sen åt vänster och till sist bakåt. Lyckas du träffa en sån här hemsking med ett stenklot får han en gravhög rest över sig som består av ogenomtränglig hög med massor av stenklot. Dags att flyga ballong. Precis som i sifferjakten på TV ska du samla plustal eller minustal för att få den summa som du ser högst upp i bild. Inte nog med det bara, när du måste akta dig för drakarna också. Får de tag i dig så drar de bort den sista siffra du fångade. Thank you.
skelett. Problemet med skeletten är att de inte har någon hjärna, så de är för dumma för att fatta att de är döda. Hur många gånger du än rullar ett klot på dem så kommer de att resa sig upp igen. Skelett är också för dumma för att kunna välja väg själva och jagar istället bara så gott de kan. Men det går att stoppa dem om du klurar lite. Här uppe i tornrummet ska du få se saker som är gömda på olika ställen. När du sett alla sakerna så ska du titta upp i vänstra hörnet och där ser du vilken av sakerna du ska hitta. Klicka med pekaren där du tror att saken finns. Trollkarlar. Trollkarlarna har blivit instängda i rosenträdgårdarna som straff för att de hållit på med svart magi. Kanske såg att det tu någon utan att sätta ihop honom eller henne igen. Passar det noga för trollkarlarna. Det enda kort du drar ur deras kortlek är spader S. Det kan vara bra att komma ihåg. Trollkarlarna jagar dig så fort de kan och utan att vika av i korsningar. De jagar dig för att göra dig till försökskanin i sina explosiva experiment. Så försök att skaka dem av dig. Lyckas du rulla en sten på en trollkarl får du en skattkista som belöning. Här ska du fånga matematiska uttryck som kommer nedtrillande. Fångar du rätt så får du poäng. Fångar du fel blir det minuspoäng. De poäng du får ihop läggs till de poäng du har fått tidigare.
Svarta riddare. De är riddarnas svarta får. Har de fastnat bland rosenbuskarna är det lika gott att låta dem sitta tills de rostat bort. När en svart riddare kommer fram till en korsning försöker han först gå åt vänster, sen åt höger och till sist rakt fram. De svarta riddarna är dessvärre också duktiga på magi. Träffar du någon av dem med en sten så mister han sin rustning och kvar blir en trollkarl. Nu gäller det att fånga ord. Undvik de som är fel, men fånga de som är rätt. Stenkloten. Från början var de till för att rullas på fiendarméer. Numera ligger de mest runt och skräpar på borgårdarna. Kloten, de har pilar på ovansidan som visar åt vilket håll de rullar. De kan klämma mer än bara tår och fingrar, så var försiktig med vilken riktning du låter dem rulla. Thank you.
Dags att flyga ballong. Precis som i sifferjakten på TV ska du samla plustal eller minustal för att få den summa som du ser högst upp i bild. Inte nog med det bara, nej du. Du måste akta dig för drakarna också. Får de tag i dig så drar de bort den sista siffra du fångade. Ibland så hittar du extra liv och ibland timglas. De gör det bäst i att ta. Här uppe i tornrummet ska du få se saker som är gömda på olika ställen. När du sett alla sakerna så ska du titta upp i vänstra hörnet och där ser du vilken av sakerna du ska hitta. Klicka med pekaren där du tror att saken finns. Vill du hugga bort en rosenbuske eller en skatt utan att behöva gå till den rutan så håller du ner mellanslag och trycker på piltangenterna åt det håll du vill hugga. Men kom ihåg, hugger du en skatt går den sönder. Thank you.
Här ska du fånga matematiska uttryck som kommer nedtrillande. Fångar du rätt så får du poäng. Fångar du fel blir det minuspoäng. De poäng du får ihop läggs till de poäng du har fått tidigare. Fågelrock, eller rättare sagt nykläckta fågelrockungar. Äggen läggs i skydd av kaktusar eller rosenbuskar och när de kläcks får ungarna klara sig själva. Ohyfsade fågelungar som hellre äter upp en arm än sitter på fingret. Diamanter och andra ädla stenar är som ni kanske känner till hårdare än plåtrustningar. Därför så fyller de glupska fågelungarna sina krävor med skatter. Det är för att bättre kunna smälta riddarna de sväljer. Träffas de av ett stenklot så blir det bara skatterna kvar. Fåglarna, ja, de struntar i korsningar och går bara rakt fram tills det sa stopp. Därefter så prövar de vägarna med sols. Eller att fånga ord. Undvik de som är fel, men fånga de som är rätt. Thank you.
Hugga bort en rosenbuske eller en skatt utan att behöva gå till den rutan, så håller du ner mellanslag och trycker på piltangenterna åt det håll du vill hugga. Men kom ihåg, hugger du en skatt går den sönder. Dags att flyga ballong. Precis som i sifferjakten på TV ska du samla plustal eller minustal för att få den summa som du ser högst upp i bild. Inte nog med det bara, nej du. Du måste akta dig för drakarna också. Får de tag i dig så drar de bort den sista siffra du fångade. De här hemska nordborna, de har farit österut för att ha värvning som legoknäktare i Österlandet. De är lika otrevliga som illaluktande. När en viking kommer fram till en korsning bland rosenbuskarna så väljer han väg mot sols. Med andra ord, först prövar han åt höger, sen rakt fram och sen åt vänster och till sist bakåt. Lyckas du träffa en sån här hemsking med ett stenklot får han en gravhög rest över sig som består av ogenomtränglig hög med massor av stenklot. Här uppe i tornrummet ska du få se saker som är gömda på olika ställen. När du sett alla sakerna så ska du titta upp i vänstra hörnet och där ser du vilken av sakerna du ska hitta. Klicka med pekaren där du tror att saken finns. Woohoo!
Ibland så hittar du extra liv och ibland timglas. De gör det bäst i att ta.
Thank you.
Uh-oh.
Thank you.
Grattis! Du har klarat den medelsvåra nivån och nu är du dubbad till riddare av andra graden. Om du vill kan du ge dig på den svåra nivån.